vad är det för något? Det är bara öppna. Eller vad tror du att det är för något? Fanny? Jag vet inte. En äldsta pälsa grej? Nej, jag tror inte det. Alltså inte det? Du ser det här, Fanny. En kartong! Vad roligt, Fanny. Ja, för jag tror du behöver kniven sen. Bilden här, va? Ja, men det är... Alltså det är ändarna som... jag tror att det var här jag tejpade, men... Jag tror att jag har öppnat i ända. Ja, det står andra änden. Ja. Här. Alltså står det där? Ja, alltså, open other end. Ja, ja. Det låter ju som att det är det då. Filmar du också? Nej, jag tar bilder. Ja. Jag håller emot här, kanske. Det är jättebra. Vad tror du att det är för något? Vad är det? Det känns som det är mindre kartong. Kan du gissa det, Fanny? Nej. Kan du gissa vad det är för något där vi? Gissa. Jag kommer att gissa. Jag tror det är en ljushamn. Varför det? Jag tycker att det ser ut som en gitarr. Varför tror du det? För att den här syns som det är förflutet. Du tycker att formen påminner om en gitarr? Tycker du det, Fanny? Va? Formen är som en gitarr? Ja. Mm, vi får se. Jag öppnar en gång och inspekterar den. Ja. Va? Har du öppnat den innan? Ja. Vad är det? Det är bara en väska. Ja, det är bra. Det är bara en väska. Det är bra att ha en väska. Det är någonting konstigt. Du får ta upp det, Fanny. Du får kolla. Vet du det? Så jag ser någonting med Elsa på Elsa. Det är ju Elsa ju. Kan du ha påsarna? Jag ser vad det är. Ja. Det är en perfekt gitarr. Är det en hel rosa? Ja. Ska du på och hålla i den här? Riktigt. Vet du hur man håller i gitarr? Ja. Så. Jag vet. Ska vi spela? Kan vi spela Hockons? Kan vi spela det? Det är så. Kan du spela det? Ja, några är korta. Nej, så man ska ställa in den. Och så är det noter också. Ja, det är så. Det kommer Fanny spela här på morgonen. Ja, jag ser ju. Du kommer Fanny spela här på morgonen. Ja, vecka oss alla. Precis, det kan ju visa dig en massa sen när man ska göra hålla. Du kan hålla två, en finger där, en finger där. Nej, på så. Med dina. Va? Du måste hålla ner de strängarna. Där. En. Nej, då. Vad gör du för giget? Det är ett litet akord. Här kommer Pippi i lång stund för att hoppa in. Den här är en sån här viska till som du gjorde. Får vi se om du tycker om att spela gitarr. Var har du fått detta ifrån att du vill ha en gitarr?
Det är någon du känner som har en gitarr. Det är olika typer av strängar här. Det stod någonting om långsträngar.